Så det är biff, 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 biff. Med salat på ris egenhav och ris. Jag kan inte anbeja med ris, jag ska ha allt ris. Allt när dokot och dokot, dokot. Och biff, med löj och brun sås. Och det var sarajlig salat. Lägg mig i aftonsmiddag. Dinner for tonight. Our vegetables in our garden. Fresh. Fresh. Salad, salad. Beef. Beef. Salad. Beef. Fresh.